Nu flyttar Anja Persson och Filippa Rodin till Stockholm tillsammans med barnen så länge Let's Dance pågår. Det är ingen hemlighet att programmet tar mycket tid. Och Anja säger att det är skönt att de är här. Det gör att jag kan slappna av. Hon har tidigare fått dispens för att kunna åka hem till Umeå och vara med sin familj. Men nu samlas hela familjen i parets lägenhet. Filippa Rodin skriver på sin blogg att det är lika bra att ta med allt vi kan. Så barnen och även vi har de saker vi vill ha varje dag. Och om Anja åker ut nästa vecka så får vi bara fixa lite flyttkartonger och skicka dem med bud upp till Umeå.